Innan vi går in i videon här så vill jag bara säga, glöm för fan inte att prenumerera på Braces YouTube-kanal. Han lägger ner mycket arbete på det och jag menar vad fan, han gör något som han verkligen gillar, så se till att like och prenumerera. Det är rätt va? Ja, just det. Klockan också. Så blir gärna med det. Tja allesammans, välkomna till en helt ny video här på kanalen, och som ni antagligen har sett på titeln så ska vi alltså reagera på lite allsvensk fotboll idag. Allsvenskan är tillbaka efter det här långa tråkiga uppehållet och vi ska börja den här comebacken av allsvenskan med Sirius Varberg. Vilken jävla match alltså. Och det har spelats två ytterligare matcher idag som slutade precis faktiskt. Ett Malmö som vann borta mot Östersund. Inte jätteförvånande kanske, men de vann i alla fall där med 3-0. Och sen Degerfors lyckade faktiskt vinna mot Halmstad, vilket gör att bottenstriden blir allt och mer tajtare. Och lagen vi ska reagera på idag ligger inte i botten eller i toppen. De ligger nämligen bara i mitten liksom och strävar runt där. Varberg som har varit otroligt fin den här säsongen har börjat komma in en liten formsvacka här i slutet av säsongen, senaste matcherna, och det känns väl som att de kommer börja tappa lite successivt och sådär. Sirius tycker jag ändå har hållit en ganska jämn nivå under hela årets gång, så ja, det är en intressant match vi har att vänta. Och absolut att de här lagen kan gå så långt att de kanske riskerar att åka ut, men just nu känns det ändå som de här har läget under kontroll. 3 poäng idag är såklart viktigt för båda lagen liksom, så det ska bli kul att se den här matchen faktiskt. Och om vi ska ta en titt på tabellen så ser den faktiskt ut så här. Och tar man lite närmare titt så börjar ju nu Degerfors, Mjällby har varit bra här senare tid. Göteborg tror jag kommer få lite 3 poängare och ta lite poäng här sista delen av säsongen. Halmstad lika så absolut, torskar man den här och fortsätter en negativ trend så absolut att de här lagen kan riskera och hamna på kval och ut, men jag vet inte, det känns som de här lagen är som sagt väldigt stabila och väldigt inne i vad de tror på, hur de spelar sig där, så jag tror att de kommer lyckas. Men en vinst här för något av de här lagen, och jag skulle säga att allsvenskan är säkrad med tanke på att man kommer över 30 poäng i så fall. Eller Sirius får 30 poäng, Varberg hamnar på över 30, så det är ju oftast det som krävs för att klara sig kvar i allsvenskan, 30 poäng. Jag har väl inte så mycket mer att säga bortsett från resultatet där jag tror att Sirius kommer att lyckas vinna dagens match med 2-1. Känns som att Varbergs senaste matcher har varit mycket svagare än Sirius. Och Sirius på hemmaplan är bra, så jag tror att de vinner den här matchen med 2-1 som sagt. KK har de också där uppe som jag nyligen tog in i fantasy, så han får gärna hänga ett hattrick i dem. Det är det som krävs, men ett mål skulle jag bli väldigt tacksam över. Så jag tror att Sirius tar den här med 2-1. Så nu rullar vi in dagens match mellan Sirius och Varberg. Kör vi! Glöm inte att prenumerera på kanalen, och när du ändå är igång så kan du prenumerera på andra kanalen. Länk till den ligger ner i beskrivningen. 5-5. Kan det bli en 5-5-match? Har du sett någon 5-5-match? Nej. Är det möjligt? Oj, Stål! Stålen! Oj! Kör! Är det, vad heter han? Kör på honom! Daniel Ståls brorsa. Bra skott, Matthews. Exit. Oj! Ja, men Shabani! Där! Bra Stål! Kör på honom! Kök. Jävlar alltså. Oj. Koa, koa. Oj, Ortmark. Ortmark. Där. Koa. Offside. Koa, koa. Bra. Bra Stål. Indirekt. Den är bra. Måste köpa. Måste våga köpa. Men han är liksom, man ser det lite tryck på honom. Lilla. Fin. Direkt. Oj, det går in! Oj, oj, oj. Touchan överhuvudtaget. Mathisen. Ja, målvakten tror vi på styrning gånger 2 där, så han blir ju... Lukic. Kan jag skriva upp det här på tavlan? Jag hoppas det är KK, då har jag en fantasy. Nej, ja, vad skönt. Ett mål är viktigt för en match. Ja, det är roligt. Det är så gammalt. Åh, det är bra. Ja, men släpp. Oj, jag har mål innan. Är Juppi. Ja, Juppi. Bra skott. Oj, Hellborg. Oj. Kommentera om ni känner igen det här ansiktet. Skriv namnet på han i så fall. Det blir pris. Vinnaren får en shoutout i nästa video. Världens sämsta frispark. Ja, okej, jag tar tåg i så länge. God knows, ask God if you want it. Den här tänker jag. Det borde man kunna.
Då har vi funnel, härligt. Jag måste byta batteri, nu har jag fan styr batteri här. Fan, sorry. Oj, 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 nu kan det bli 2-0 till Sirius när Eddie Suffa kommer och skjuter. Vilken jävla brytning. Oj. Straff. Silly Suffa. Oj, oj. Tranberg. Det tar inte ens på någon, nu är för långt utanför. Dåligt Robin. Ja men, snacka om problem med grabbar, här kommer målet. Nästan. Linda, du springer åt fel håll. Vad sa jag till dig? Vad sa jag? Det är så typiskt. Ja, man kan inte spela sådär Sirius. Kaxiga jämt alltså. Sex pers. Erok. Det är riktiga lira, Erok. Varför firar han inte? Ställ dig upp. Han läggs ner upp och frysar jävligt. Viktor Karlsson gör mål. Vilken killas. Oj. Ingen offside. Oj. Hellborg får göra det. Vilken snubba han är, Hellborg. Kolla på. Bra vändning. Jag tycker Sirius har varit... Och vem är gladast på plan? Vem? Milton. Som han gjorde en tabbe på. Jaha. Tabbe då gärna att vi ska vinna nu. Han är nog lättad nu. Ja, mycket roligare andra halvlek. Första var ju helt värdelös. Tisen hittar upp här till Sully Sufai som hittar vidare till Hellborg då. Som vänder om på ett skitsnyggt sätt och skjuter in med ett fint placerande skott upp i nättaket. 2-1 är ett faktum när det återstår 15 minuter plus tillägg i dagens match mellan Sirius och Varberg. Vad är det för han är igen hela tiden. Åh, oh, mitt. Så ja. Nej, Koa, för helvete. Koa, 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 Koa. Lägg den då för helvete. Jävla Soximovic. Nej, vad gör han? Så bränner han. Vad gör han? Oj, vad tur. Oh. Nästan. Nej, nu är vi över. Nästa läget här. Varberg slår ett inkast. Bra sådant. Där har vi. Oh, vad fan gör han? Jävlar, de har ju monsterläge. Så alla varit med om vilka jävla chanser man har slutat. De lyckas. 2-1, som jag tippar. Ja, det är bra. Bra Sirius. Bra spelat.